Jag tar på läppstift kanske 50 gånger om dagen. Brukar köpa dem så här 15 åt gången ungefär. Så sprider jag ut dem i alla väskor och alla bilar så jag vet att jag inte blir strandsatt någon gång utan läppstift. Det är så enkelt. Det är bara en, två sådär. Ser man fräsch ut? Mums. Ja, det blir väl att jag tar på det ungefär 3-4 gånger i timmen. Och det är ju liksom... Det är inte mer än det här som krävs. Det är ju... Ja... Kanske blir att jag lägger ner någon miljon i månaden på det. Men det är inte mer än så. Det är inte mer som krävs, liksom. Och jag tycker att man ska göra det... Det är sånt man kan... prioritera för att hålla sig fin inför sina vänner när man blir bortbjuden. Det är inte mer som krävs. Mums. Utan läppstift känner jag mig liksom exposed, rädd. I love it. Sen då, om det finns några nackdelar med att ha på så mycket läppstift. Ja. Det ser ni här. Jättefult. Jag har lärt mig ett trick då som jag har kommit på att om jag gör ett litet hål här och dricker där med korken på, då är det ingen som märker att det är jag som har varit där. Men annars då, det är bara ett, två, så är man klar. Jätteenkelt. Mums.